God morgon och välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på riktig fredagslyx. Som ni vet så är det Nobelfest i helgen och vi ska ju inte vara sämre idag. Det kommer bli torskrygg, vi kommer baka den till perfektion. Det blir vitvinsås, det kommer bli smörslungad gurka och forellrom. Helt underbart ska det bli. Vi börjar med torsken direkt. Jag har ju valt torskrygg. Jag har hittat några riktigt fina torskfiléer. Och jag använder skinnet. Hittar man med skinn på, använd det. För det är superbra när man bakar med skinn. För att då håller fisken ihop lite bättre. Så rycker man det så här, bara så här vackert precis innan man äter. Sen kommer vi lägga plastfolie runt det här. Och det är ingen fara. På låga temperaturer smälter inte plasten. Och det gör liksom att vi som nästan som en liten kombiugnsbakning. Att det stänger in vätskan och den blir inte torr. Och vi kommer baka det här med digitaltermometer till 45 grader. Och det blir perfekt. Nu är fisken i ugnen och nu är det vitvinsås. Och där tänkte jag bara att vi ska ha lök som är fräser med smör. Sen går vi med buljong och vitt vin och kokar upp det med grädde och mixar med massor med smör. Men det gör vi precis vid servering. Jag har använt bananschalotten här. Det går ju bra med gul lök också. Men jag tycker det här blir lite godare. Det är lite vassare lök helt enkelt. Smaksmässigt. Nu har löken gått i smöret här. Nu är det viktigt att det ska gå ganska långsamt och det får inte ta färg. Tänk på det, vi ska göra en vitvinsås. Vi vill ha det så ljus som möjligt. Inte brynt, fast det är gott. Det är ett annat sammanhang. Låt det gå 5-6 minuter till löken är mjuk. Sen går vi i med vitt vin. Det ska vara torrt. Och i med fiskbuljong. Reducera till hälften så man får fram mycket smak från löken. Silar vi över det här i en ny kastrull. Går på med grädde, kokar upp. Smaksätter med citron, kanske lite salt. Mixar i massor med iskallt smör. Gurka, fisk och vitvinsås är ju fantastiskt. Det är för att gurkan är så roligt mild och snäll och passar väldigt bra till då mildare smaker som då fisk och vitvinsås är. Vi ska skala den här, kärna ur den här och skära i skivor, blanda upp dem med vatten, smör och så ska vi gå in med dill och salt i slutet. Så ska vi bara sleva upp den på tallriken. Såsen håller på att koka ihop nu med grädden. Den är stort sett klar och den ska vi bara mixa med massor med iskallt smör. Smaksätta upp med lite salt och citron. Jag har hackat lite dill här nu till gurkan. Och den ska vi inte bara få ett snabb uppkok med smör och vatten och så i med dill och salt. Och det måste vi göra precis innan vi äter för att man vill inte att gurkan ska bli alltför skrumpen. Fisken ute, dragit av plasten och kolla in, helt perfekt fisk. Och kan man hitta med skinn på, gör det, då håller fisken ihop. Gurkan är klar, smaksam med dill, såsen är helt underbar. Och ja, vassare och festligare än så här blir det inte. Lycka till, receptet hittar ni på köket.se. Hej då!